Vi snackade med någon snubbe över telefon på kommun. Och då så nämnde Karl den där sjön. Varför vill de inte att vi ska gå ut dit? Alltså ingen kommer tro mig. Ingen kommer tro mig när jag säger det här. Jag vet det. Ingen tror mig när jag säger det. Men det är svårt att tro på det själv så här efteråt. Man funderar, inbillar vi oss bara.